Ska vi stå längst bort? Hejsan allihopa och varmt välkomna hit till det här seminariet som ska handla om cykling och vilka åtgärder vi kan göra för att fler ska välja cykeln. I god GDPR-anda så vill jag först säga att det här seminariet det filmas, det dokumenteras och det sänds. Och jag hoppas att ingen har någonting emot detta. Cykling, varför är det en viktig fråga? Och varför ska vi diskutera cykling här under politikveckan i Visby? Jo, cykling är faktiskt en nyckel till att hitta lösningar på många av de olika samhällsbyggarutmaningar som vi står inför. Det handlar till exempel om klimatpolitiken, klimatmålen, att minska utsläppen. Det handlar om folkhälsan, att få fler att röra på sig mera. Det handlar också om att när vi bygger mer och förtätar våra städer så är det fler som ska samsas på liten yta. Hur ska det gå till om vi inte också blandar in cykeln i detta? Cyklingen då, hur mycket cyklas det egentligen? Om vi tar Lund som ett exempel så sker 42% av alla resor med cykel. Det låter ju väldigt bra. Men faktum är att cyklingen per person faktiskt minskar något. Och det där är en trend som vi ser på olika ställen runt om i Sverige. Och därför tycker vi också att det är extra angeläget att lyfta den här frågan. Lund är, som kanske några av er vet, en av Sveriges vassaste cykelkommuner. Fyra gånger så har kommunen utsetts till årets cykelstad. Men i år hände det något plötsligt. Så blev Lund omcyklade av Uppsala. Yes. Ja. Och alla som känner till mentaliteten i Lund vet att det där kanske sved lite grann. Jag vet inte, Emma. Jo, men vi plockar ju hem en kommundirektör från Uppsala i gengäld. Ja. Men man bestämde... Vi är given. Just det. Man bestämde sig i alla fall för att inte gå sur över detta utan istället öppna upp och lyssna och plocka hem de bästa idéerna för hur en kommun kan utvecklas på det här området. Vi ska, för att ta oss an den här frågan alltså, rikta ljuset både inåt och utåt. Och vi har bjudit in en fantastiskt spännande panel här idag. Vi har då från Uppsala kommunalrådet Maria Gardfjell, miljöpartist. Ja. Ni tar täten. Ja, nu ska vi visa vägen. Ja, det är bra. Och så har vi Henrik Thunes. Du är kommunstyrelsens ordförande i Sollentuna kommun och moderat. Och ni har ju flaggat för att inom 5 år så ska ni ta över den här tätpositionen från Uppsala. Absolut, vi siktar högt. Ja. Höga ambitioner för härligt. Och så har vi från Lunds kommun, kommunalrådet Emma Berginger, Miljöpartiet. Och cykelfrågorna har ju alltid legat dig väldigt varmt om hjärtat. Mm. Och sen för att recensera allt det ni säger så har vi då tagit in en av Sveriges främsta cykelexperter. Och det är Anna Niska. Och du är föreståndare för Cykelcentrum på VTI som är Statens väg- och transportforskningsinstitut. Mm. Varmt välkomna allihopa. Tack så mycket. Tack. Men innan vi släpper igång den här panelen så ska vi faktiskt allihopa förflytta oss till Lund. Och vi ska få lyssna till vad en av stadens absolut mesta cykelfantaster säger om hur det är att cykla i den här stan. Är han nöjd med allt, Måne? Vi får väl se. Här kommer han. Vi står här mitt på centralen i Lund framför cykelparkeringen. Här cyklar förbi massor av cyklister hela tiden. Hur skulle du vilja beskriva Lund som cykelstad? Det är väl lite varierat. Vissa saker är riktigt bra, men jämför man speciellt internationellt med till exempel Köpenhamn här på andra sidan sundet så finns det ju ganska mycket förbättringspotential. Vad skulle du vilja förbättra med Lund som cykelstad? Det ska väl att få till ett lite mer konsekvent cykelnätverk som är där längre sträckor uppfyller god standard och det inte finns en massa bråte, stolpar, busshållplatser och sånt i vägen var hundrade meter utan konsekvent
sträckning med breda cykelbanor så att man inte får konfliktsituationer varken med fotgängare eller bilar. Om du skulle säga tre saker kort som skulle förbättras med Lund som cykelstad, vad skulle du vilja säga då? Nå, det är just det här breda, raka, fina cykelbanor. Skyltning, så finns det ju väldigt potential att billigt förbättra här. Och sen också cykelparkering, att cykelställ där man faktiskt kan låsa fast cykeln. Det är väl tre saker som är konkreta. Mm. Han var väldigt nära bilen där, har ni märkt det? Jag blir nästan lite orolig. Vi börjar med Lund. Joakim Fors, han säger bort med hinder, få fram fler breda och raka cykelbanor, bättre skyltning och cykelparkering. Och det där är säkert frågor som dyker upp i många kommuner. Emma Berginger, kommer ni kunna lösa det här? Mm, jag håller ju med Joakim Fors fullständigt, och jag träffar ju Joakim då och då också eftersom han är så pass engagerad. Och man kan väl säga att Lund är en väldigt bra cykelstad, men vi har definitivt potential att bli ännu bättre. Nu ska vi se om jag kan få den här att fungera. Här. Annars ber vi om en liten... Där ja, nu fick vi fram första bilden. Nu så, titta. Ja, nu har det hoppat lite här. Se. I alla fall, Cecilia, du pratar om 42%. Du kanske har fått en uppdaterad siffra, för min siffra är 46%. Ja, det där med statistiken, vet du. Ja, det. Precis. Nu hoppas vi att detta är sista siffran. Precis. Men i alla fall... Det är en väldigt hög andel cykelresor i Lunds kommun. Och det här är i Lunds tätort då, som det är den riktigt höga siffran. Du kanske pratar om hela kommunen i och för sig. Ja, just det. Mm. Det här är Lunds tätort och du pratar om hela kommunen. Och det kräver ju en viss organisation av cyklandet, kan man väl säga. Och Lund har under lång tid arbetat med cykelfrågor. Det har varit en av våra framgångsfaktorer. Så vi har ett väldigt väl utbyggt cykelvägnät. Men självklart så finns det ju mer att göra. För även om vi har då de här 297 kilometerna så behöver de uppdateras till den standard som vi förväntar oss idag som cyklister. Och vi har, precis som det nämnts här tidigare, också varit en av Sveriges ledande cykelkommuner under ganska lång tid. Nu just i år så hamnar vi på andra plats, och jag tycker nästan att det är lite bra, för att vi vill ju inte slå oss till ro och vara nöjda, utan vi vill ju komma framåt och utvecklas fortsatt. Och det är alltid bra att ha någon att benchmarka mot. Precis, det blir lättare. Så att, och jag har ju själv uppmanat andra kommuner att slåss med oss om den här platsen. Ja, ursäkta, jag ställer mig här så jag ser lite också på mina bilder. Jo, men vi har ambitiösa målsättningar både på kommunövergripande nivå i vårt Lundamatt, som är Lunds program för miljöanpassade transportsystem, och vi har också tagit ett prioriterat fokusområde för nämnden som handlar just om cykeltrafik. Och som vi alla vet så är målsättningar viktiga för att vi verkligen ska få konkret verkstad, att få någonting att hända när det gäller cykelfrågorna. Det är en av våra styrkor. Infrastrukturen, som nämndes, är en annan. Och som jag sa, vi har ett befintligt cykelvägnät som är ganska bra. Vi har den här Lundamodellen som syns både på den här bilden, som också syntes på filmen. Där vi har alltså cykelbana skild från vägbanan, men också skild från gångtrafiken. Där gångtrafiken hänvisar till de här ytorna som är belagda med plattor. Så ser det ut på ganska många ställen i Lund. Sen har vi också kombinerade cykelvägar, vi har cykelfält, vi har lite olika lösningar. Och det är väl det här som ibland kan uppfattas som inkonsekvent. Och det är här vi på fler ställen behöver skapa ett ännu bättre utrymme för cykeltrafiken. Men Emma, jag måste ändå backa tillbaka till det Joakim Fors säger. Det är ganska enkla saker. Bort med hinder. Få fram fler breda, raka cykelbanor. Bättre skyltning till exempel. Ja, vissa av de sakerna är lätta. Skyltningen är en sån sak som är enkel. Få bort hinder. Det kan bero på vad som är syftet med hindren. Och jag menar, att det kommer en bil och ställer sig olovligt på en cykelbana. Det är en sån sak som vi måste reglera. Så det handlar om att det behöver komma någon och sätta en lapp på den där bilen. Mm. Och det märker vi också inte minst när vi har cykelfält. Tyvärr så är det så att det inte respekteras av biltrafiken alltid. Och det är bara en stor uppmaning till den som kör bil här att respektera cykelfält. Ni skulle inte ställa er mitt i körbanan, och då ska man inte heller ställa sig i ett cykelfält. Det är just det att vi ska komma överens.
Har du någonting mer där? Eller ja, jag har ett par grejer till här. Som sagt, befintlig cykelinfrastruktur. Det är måttet i kommunvelometern. Den tittar bara på längden. Och här skiljer sig en del mellan kommunerna. Det beror på hur tät kommunen är och så vidare. Men det vi måste komma fram till är hur cykelinfrastrukturen ser ut. Och när det gäller infrastrukturens utveckling så har vi i Lund valt att ta en prioritering där vi har valt att lägga en plan för ett antal år framöver vilka cykelvägar som vi ska bygga ut. Och det handlar både om de regionala cykelvägarna som vi alltså ansöker om medel från den regionala transport- och infrastrukturplanen, men också de kommunala cykelvägarna. Och sen så arbetar vi då med ett breddat underlag där, när vi både tittar på klassificeringen av de olika cykelvägarna, belysning, korsningar och också sådana saker som genusanalys. Varför då? Hur då? På vilket sätt? Det handlar om att vi ska kunna göra rätt prioriteringar och se vem som gynnas av att vi bygger ut en viss cykelväg. Och därför har vi valt att då genomföra en genusanalys för att få ett underlag till den här prioriteringen. Okej. Mobility management är någonting som vi jobbat med under lång tid i Lunds kommun. Jag tog den här bilden direkt från hemsidan idag. Vi erbjuder alltså möjligheten att testa elcykel under 3 månader gratis. Och med mobility management, då får du nog förklara det begreppet. Och mobility management handlar alltså om att hjälpa människor att ändra sitt beteende, helt enkelt. Så beteendepåverkande åtgärder. Just det. Och vi är bra på mycket, men... Det är en utmaning att leva upp till de här förväntningarna som både som cyklisterna i Lund, och dit räknar jag också mig själv, men också alla andra har på hur en cykelstad ska vara för att vara en riktigt bra cykelstad. Och det är precis den frågan vi ska ta vidare nu. Och jag vill också släppa in er andra kommunföreträdare här för att höra, för att matcha eller vässa ännu mer. Vad säger du, Maria från Uppsala? Hur har ni gjort? Ja. Sverige, eller Uppsala, har blivit årets cykelstad, och inte nog med det. Samma dag blev vi faktiskt utnämnda till Sveriges bästa klimatkommun. Och mycket du menar att det där skulle hänga ihop? Mycket tack vare faktiskt vårt mobilitetsarbete och trafikarbete och cykelsatsningar, bland annat. Och jag är väldigt glad att Lunds kommun ordnar ett sånt här viktigt cykelseminarium här på Almedalen. Det gör faktiskt inte Uppsala. Jag skäms lite över det. Det behövs mer såna seminarier. Det ska vara lätt att cykla i Uppsala. Och det är ju rätt att cykla. Det är fler som tar cykeln i Uppsalas innerstad än som tar bilen idag. Och den... Orsaken till att vi blev Sveriges bästa cykelstad, det var att vi, precis som Sollentuna nu har gjort, satte upp det som ett mål faktiskt. Och jobbade på ett strategiskt och konsekvent sätt med satsningar i mål och budget och med särskilda program. Är det avgörande att man vågar sätta ner foten? Ja, och att just också jobba på bredden. Alla de mål, de 57 mål som vi satte upp, de kan man gruppera inom 4 områden. Att det ska vara tryggt och säkert. Att framkomligheten ska förbättras, att cykelkulturen ska förbättras och att bekvämligheten ska öka. Och det är ju naturligtvis många olika saker som vi har gjort som förbättringar. Men bara för att nämna några då, som jag tycker är särskilt viktigt, det är att vi har nu ett fokus på alla åldrar i cyklingen. Bland annat så har vi det här projektet Cykling utan ålder, där... Vi cyklar, eller inte vi, men det finns föreningar och andra som cyklar med äldre. Och jag var själv ute och cyklade med en tant som var 100 år, och hon sa det att jag kan inte gå, men jag kan i alla fall cykla. Ja, det är också bra att tänka på hur man satsar. Vi har ju ökat antalet pumpstationer till exempel. Då har vi inte bara gjort det vid de stora cykellederna där folk cyklar till jobbet, utan också där barn cyklar. Så att det finns på ett genomgående tänk där vi faktiskt tänker på att barnen ska också cykla till skolan och kunna pumpa cykeln på sin väg. Det som har varit väldigt viktigt är också att vi har tänkt på bredden på
cykelbanorna. Vi har gjort snabbcykelleder som det kallas, men som egentligen lika gärna skulle kunna kallas för familjecykelleder. För att de är helt enkelt bredare. Det är enklare att samsas mellan cyklister som cyklar snabbt och de som cyklar långsamt. Är det extra viktigt nu när vi också fått elcykeln? Ja, elcyklarna går ju fortare så att det är ju naturligtvis också särskilt viktigt. Och där har vi ju som kommun gjort en satsning med förmånscyklar för våra anställda personal. Där man på ett billigt sätt kan köpa cykel eller elcykel. Och det har ju gjort att väldigt många av Uppsalas medarbetare har ju börjat cykla mycket mer. Och där har vi gjort särskilda undersökningar som visar också att de som har köpt elcykel nu bland medarbetarna i Uppsala kommun, de har ersatt sina bilresor. Intressant. Vi håller där så länge. Väldigt många bra konkreta idéer, eller hur? Som man kan ta med sig direkt och omsätta i praktiken. Om vi då riktar oss till Sollentuna, hur ser det ut hos er? Vad är det ni har gjort eller tänker göra kanske? Jag kan berätta lite om det. Framförallt är det så att vi skiljer ut oss här mellan Lund och Uppsala. Vi är ingen studentkommun. Det är en tanke som slår mig också när jag skulle delta i det här seminariet. Men det är också, tycker jag, det är jättekul att Lunds kommun tar initiativet och bjuder in verkligen till den här. Det är en viktig fråga, precis som du nämnde inledningsvis också, av många olika skäl. Sollentuna är ju en av Sveriges minsta kommuner till ytan. Och det har lite att göra med det som jag kommer gå in på sen, hur vi mäter det här och vikten också av att allt fler cyklar. Vi har investerat uppemot 140 miljoner kronor på att bygga ut våra cykelbanor och gångbanor, ska jag säga. Men det dominerar just av cykelbanor då, de sista åren från 2014. Och det handlar i distans om ungefär 14 kilometer nya cykelvägar. Och det kanske inte låter så jättemycket, det beror på vad man jämför med i avstånd. Men Sollentuna är ju då en liten kommun. Men vi ser det här också som ett regionalt ansvar. För vi ligger ju mitt mellan Arlanda och Stockholm. Och även om så många kanske inte cyklar just från flyget, så är det ändå så att vi har ju kommuner norr om oss, Sigtuna, Upplands Väsby. Och tanken är att invånare även där ska på ett smidigt och enkelt sätt kunna ta sig från sina bostäder hem in till Stockholm City för att arbeta. Alltså det är den här cykelpendlingen. Men det kräver att ni måste också jobba över kommungränsen då? Ja. För att man inte ska behöva ställa sin cykel och sen ta sig vidare på annat sätt. Precis så är det ju. Och det är därför vi också satsat medvetet på de här regionala cykelstråken väldigt mycket, där vi får medfinansiering också ju från staten. Men vi satsar även på lokala stråk. Sen får man titta lite mer på utmaningar, men när du säger det här med kommungränsen då, för vi har ju till exempel gjort en upphandling av snöröjningsmaskiner specifikt för cykelvägar som är duktiga på detta. Men hur ser det då ut i våra grannkommuner? Ja, det kan man ju då titta närmare på och samarbeta ännu mer med till exempel Solna söderut och så vidare. Men det vi också har gjort då, för att gå tillbaka till detta, det är att vi har skapat 152 nya cykelparkeringar bara de sista åren. Är det mycket eller lite? Ja, vi har... Sätter det i relation till något? Vi har skapat 700. Så att... Precis, och jag förstår det. Det var därför jag vill inleda att vi är en liten kommun jämfört med Lund och Uppsala, som är just också studentkommuner i det sammanhanget. Ja. Men vi jobbar på i alla fall. Och de här cykelparkeringen är viktiga då, att de är väderskyddade, att de är trygga, att de är upplysta, så att det känns bekvämt att ställa sin cykel där och tryggt och så vidare. Sedan marknadsför vi det här och informerar våra invånare om vikten av att cykla och att det är härligt att cykla och enkelt och smidigt. Och då har vi skapat några cykelkurser också. Så att man lär då vuxna att balansera och bromsa en cykel och så vidare. Och det där kan ju vara självklart för många av oss som är födda och uppväxta med cyklandet, men det är inte alla som är det kanske, så kommer till Sverige till exempel från andra länder. Intressant. Jag får stoppa dig där så länge, för du kommer få chans att komma in på fler saker. Anna Niska, du är ju experten här i sammanhanget. Du forskar kring de här frågorna. Det du hör här, är de på rätt spår? Ja, det tycker jag. Det finns många guldkorn att plocka härifrån från panelen. Det är väldigt glädjande, tycker jag, att höra att ni lyfter så mycket som är kopplat till infrastruktur. Infrastruktur är lite av min hjärtefråga i forskningen och så. Och det är ju A och O. Ska man kunna cykla så måste det ju finnas en infrastruktur på plats. Men jag vill också lyfta att det finns andra frågor som också är viktiga att ha med i tänket. Att det är inte bara de beslut som man fattar på trafik- och samhällsbyggnadsnämnden om var man ska dra vägar och så vidare. Utan det handlar också om hur man planerar, var man har målpunkter, vilka beslut man fattar kring skola och också... Om du utvecklar det lite grann, vad menar du då? I kultur- och fritidsnämnden till exempel, om man tar beslut om var idrottsplatser ska ligga, idrottsanläggningar och hur man planerar och
och att infrastrukturen dit. Vi har ju sett de senaste åren något som är ganska alarmerande, nämligen den minskade cyklingen bland barn och unga just. Mm. Och där har vi nyligen haft ett regeringsuppdrag och tittat på vad som är orsakerna bakom det. Och det vi kunde konstatera där var ju att man har fokuserat väldigt mycket på just barn- och skolresor. Och att man har fokuserat på det. Men det vi ser att det är framförallt i fritidsresandet som har gått ner. Vad är det som händer där då? Hur går det till? Ja, dels så handlar det om att barns vardag idag ser annorlunda ut än vad den kanske gjorde för 10-20 år sedan. Den är mycket mer uppstyrd, man har mycket mer planerade aktiviteter. Men också det att man ser att fritidsaktiviteter sker vid specifika anläggningar. Och då är det ju betydelsefullt var de ligger och i vilken tid, om det ens är praktiskt möjligt för en förälder att låta barnen cykla dit. Eller om man bygger in i systemen att barnen måste skjutsas. Men om vi tar in er politiker i den frågan direkt här. Är det angeläget att se över det där? Om man lägger kulturskolan till exempel så inte barnen behöver skjutsas dit? Absolut. Emma Berginger. Tack. Om jag får lite mick också. Tack. Ja, men absolut. Det är jätteviktigt och det är en sån sak som vi faktiskt tänker ganska mycket på i Lunds kommun. Till exempel så när vi nu planerar att bygga ett nytt ridhus så ser vi till att det lokaliseras så att det både är kollektivtrafik nära och då också nära för den som ska cykla. När det gäller till exempel kulturskola så är det viktigt att det finns möjlighet att till exempel spela instrument eller utöva andra kulturella aktiviteter även ute i våra tätorter. Så att vi försöker hela tiden arbeta med det här väldigt medvetet. Och överlag så kan man säga att vi pratar ju trafiksäkerhet ofta. Mm. Men jag tänker att vi behöver tänka mer också trafiktrygghet. Man ska känna sig trygg när man cyklar. Och det är inte alltid samma sak. Och framförallt när man jobbar med barns unga cykling och framförallt med föräldrarnas förhållande till barnens cykling så tror jag det här är viktigt att tänka på. Mm. Just det, absolut. Det hänger säkert ihop. Mm. Innan vi fortsätter diskussionen så ska vi göra en snabb utblick till för att lära av de allra bästa. Vi ska ta oss till de som är bäst i världen. Och vilka är då det? Jo, det är Köpenhamn. De har utsetts till världens bästa cykelstad. Och i Köpenhamn så kan man bokstavligen talat färdas med cykel från vaggan till graven. Man kan börja i den här barnstolen som man sätter på, ni vet, på stången på cykeln när man är riktigt liten. Och det finns faktiskt en begravningsbyrå som har utvecklat en kärra för kistan som man kan hänga på cykel när man åker till den sista vilan. Så man har verkligen tagit sig an den här frågan, kan man säga, i sin helhet. I Köpenhamn så cyklar 60% till jobbet. Bara 14% tar bilen. Och 2025 så ska Köpenhamn som stad bli helt koldioxidneutrala. Så det här är en otroligt viktig fråga för dem. Och vi begav oss till Köpenhamn för att få höra deras absolut bästa tips för att bli världens bästa cykelstad. Vad är det ni har gjort i Köpenhamn som gjort er till världens bästa cykelstad? I København der behandler vi cykeltrafikken lige så seriøst som resten af trafikken, det vil sige som kollektivtrafik og biltrafik. Kort fortalt så er der tre hemmeligheder. Den første hemmelighed er infrastruktur. Uden infrastruktur så får du ikke majoriteten af borgere til at ville cykle. Det skal være sikkert og kendes sikkert at cykle. Den anden hemmelighed det er at tænke holistisk. Ikke kun tænk infrastruktur, men også tænk planlægning, vedligehold, undervisning, kampagner, mobility management, etc. Den tredje hemmelighed, det er at fråge borgerne, fråge mennesker. Hvad vil de have? Hvor savner de forbedringer i jeres sted? Hvilke initiativer vil få dem til at cykle mere? Vi kommer ju från Lunds kommun som har flera gånger utsetts till Sveriges bästa cykelstad. Men samtidigt så ligger vi ju i län när det gäller Köpenhamn. Vad skulle du ge för råd eller tips till kommuner i Sverige eller städer i Sverige som redan idag är bra på cykling men som vill bli ännu bättre? Alltså förbättring av cykelförhåll i städer, det kan inte ske utan politisk prioritet. Det er ikke raketvidenskab. Vi kan sende en Tesla til månen nu. Så vi kan også godt skabe sikker cykelinfrastruktur. Det viser København, at vi kan gøre. Så i sidste ende er det et spørgsmål om politisk prioritet. Vil vi det her?
så kan det vara riktigt gott att dokumentera de positiva gevinster vid ökad cykling med trängsel, med sundhet, med klima, med miljö, med attraktiva byrum, attraktiva byar generellt. Det kan understödja den politiska prioriteringen att vi kan dokumentera de positiva effekter. Och så spör jeres borgare, frågar jeres borgare, vad vill de ha? Långt de flesta borgare vill gärna ha attraktiva byar där de kan cykla med deras barn och deras gamla etc. Spör dem vad det betyder något för att de kan cykla mer. Mm. Konkret och koncist, eller hur? Bra inpass tycker jag till diskussionen och hänger väl ihop med det ni faktiskt redan har varit inne på ganska så mycket. Jag tänkte vi skulle bryta ner det här nu i vår diskussion. Infrastrukturfrågor är grunden i detta. Är det dags nu att cykelfrågorna prioriteras på bekostnad av bilen? Ja. Ja, säger de två miljöpartisterna. Vad säger Henrik Thunet? Nej, jag säger inte ja direkt på den frågan. Utan jag tycker att det ena ska inte utesluta det andra. Alltså, vi vill uppmuntra och underlätta för cyklingen allt mer. Och det ska vara så enkelt och smidigt som möjligt att ta sig fram med cykel genom Sollentuna då, som jag företräder i mitt fall. Och det får inte kännas så att jag provade att ta cykeln, men det var inte tillräckligt smidigt så jag gick tillbaka till att välja något annat trafikslag. Men vi måste också inse att i Sollentuna så behövs även bilen, men vi vill ju gärna se allt fler som cyklar. Men det här låter väl rimligt, Maria Gardfjell, du håller inte med? Jo, delvis håller jag väl med. Men det som är viktigt här det är ju att titta framåt. Vår översiktsplan som sträcker sig till 2050 i Uppsala så siktar vi på att 75% av resandet då ska vara cykelgång och kollektivtrafik. Och det innebär i praktiken i Uppsala som växer väldigt starkt att biltrafiken kommer ligga ungefär på den nivå som den är idag. Och den infrastrukturen är ju ganska väl utbyggd. Medans infrastrukturen för cykel och kollektivtrafik är gravt underdimensionerad. Mm. Och det gör att ska vi tänka strategiskt för framtiden så måste vi satsa väldigt mycket på infrastrukturen för cykel till exempel. Och sen är det ju en bra sak där med bilisterna. Det är ju i Uppsala Nya Tidning och på många ställen så debatteras det ju alltid friskt om att det är bilister som tycker att vi satsar för mycket på cyklingen. Och det finns ju faktiskt ingenting som gynnar bilisterna mer och deras framkomlighet mer än att fler börjar cykla. Just det, det blir inte så trångt på vägarna då. Nej, det är faktiskt sant. Emma Berger. Det är ganska lätt att säga att man vill ha det ska vara bra för cyklisterna, men det ska ju också fortfarande vara bra för bilisterna och för gångtrafikanterna. Men om vi nu kommer till en stad som Lund som har medeltida stadskärna, men också de flesta andra städer, så är det ett begränsat utrymme. Det är husväg till husväg som vi har att arbeta med. Om vi inte ska börja ta bort hus och bredda vägarna hur mycket som helst så får vi prioritera i det utrymmet. Men vad menar du då med att det ska ske på bekostnad av bilismen? Och då behöver vi alltså i vissa fall krympa ner utrymmet. Det konkreta utrymmet till bilisterna, till förmån för cyklisterna. Samma sak när vi pratar budget. Vi har bara en viss mängd pengar att röra oss med. Och här måste vi också göra prioriteringar. Det handlar inte bara om att vi ska lägga mer på cykeltrafiken. Vi måste ta det någonstans ifrån också. Anna Niska, den här politiska beslutsamheten som de pratar om i Köpenhamn och som vi även hör här. Hur viktigt är det för att det ska bli action? Ja, det är en förutsättning skulle jag påstå. Det är ju jättelätt att säga att man vill främja cykel, men det är svårare att säga att man då måste då nedprioritera andra trafikantslag och bilen som vi diskuterar i det här sammanhanget. Men det tror jag det behövs lite politiskt mod där. Handlar det om att frågan behöver komma in i fler nämnder, i fler politiska sammanhang så att man tittar mer holistiskt på det hela? Ja, precis. Och det var det som var min poäng innan. Att det räcker inte bara med att man diskuterar det här i trafik- och samhällsbyggnadsnämnden utan man måste få helhetssynen och diskussionen på alla plan. Så att det är nödvändigt. Jag tycker Emma är inne på en väldigt viktig sak. Våra städer är ju redan utbyggda. Uppsala började byggas på 1100-talet. Och sen dess, och vi har en del saker som vi måste ta itu med. Vi har inte möjlighet att bygga om allting på en gång. Och det är också svar till frågan, eller till den här filmen som var från början. Men det som är väldigt viktigt är när vi bygger ut våra städer och bygger nya stadsdelar. Då har vi ju chansen att verkligen tänka nytt på en gång. Och där jobbar vi väldigt aktivt i Uppsala ihop med byggföretagen som nu tänker hållbar mobilitet när de bygger de nya bostadshusen.
Och vad innebär det då i praktiken? Ja, det innebär till exempel att man erbjuder de boende möjlighet till lastcyklar. Bättre cykelförvaringsmöjligheter i husen. Lyxiga parkeringsmöjligheter ska jag väl säga till stor del. Men också kanske gratis kollektivtrafikkort och liknande som gör att man inte, när man flyttar till den här stadsdelen, faktiskt inte är beroende av bilen direkt. Och det är där vi kommer kunna göra de riktigt stora insatserna. Men sen måste vi också bygga om våra gamla städer så att de fungerar bättre för cyklisterna. Och då är utrymmet för parkeringslösningar det är absolut största utmaningen som jag ser. Det kan man ju skriva under på. Om man någonsin har varit eller vistats i en studentstad så vet man att det är snudd på omöjligt. Ja. Kanske något enklare i Sollentuna. Och nu bygger vi ju också så här parkeringshus vid vårt resecentrum. Vi tog ju beslutet långt innan Lund byggde sitt, men det tar ju som sagt tid ibland att förverkliga. Men fler kreativa idéer kring det då? Kring parkeringsproblematiken? Vad ser vi där? Ja, men här ser man ju lite grann hur diskussionerna går nu med de regelskrivningar vi har med parkeringsnormer och att man börjar luckra upp på det där när man bygger nytt, att man inte kanske måste ha lika många bilparkeringar som normen har sagt tidigare, utan att man tänker på annat sätt och prioriterar. Ja. Och just när man bygger nya områden, det är då också man har möjlighet att påverka folks vanor. Det är när de byter livssituation på något ett eller annat sätt, då kan man också få dem till att ändra sina vanor. Då är vi lite öppna på det sättet är det väldigt rätt det som man tänker. Ja, just det. Så det gamla och det nya och bilar och cyklar och vi måste få allting. Och när det gäller just parkering där man tänker på vilka som ska få plats, att ett strategiskt viktigt är att man tar bort de bilar som står stilla, alltså kantstensparkeringar, den typen av parkeringar, det borde vi ju plocka bort i så stor utsträckning som det bara är möjligt. Mm. Släpp in Emma först och sen så Henrik. Mm. Nej, men och det här är någonting som vi arbetar aktivt med i Lund också, bland annat genom vårt koncept kring bilfritt boende som vi applicerar när vi bygger ut den nya stadsdelen Brunnshög. Då har vi liknande åtgärder på mobilitetsområdet som Maria pratade om här tidigare, med lådcykelpool, med goda parkeringsmöjligheter för cykel. Vi har också en cykelparkeringsnorm som kompletterar vår bilparkeringsnorm. Men menar du där att när ni bygger nytt på Brunnshög, som är ett område i östra delarna av Lund, så är det noll bil? Nej, inte noll bil. Vi har det här är ett område som ligger inte precis stadskärna utan i östra kanten, precis som du säger. Och vår målsättning där är att minst en tredjedel av trafiken ska göras per cykel och minst en tredjedel eller till fots och minst en tredjedel med kollektivtrafik, max en tredjedel med biltrafik. Så det är det som är den nya normen. Hur har det tagits emot? Finns det liksom en... Och det, i det här området så är det en ganska ambitiös målsättning. Och vi vet att vi har lite utmaningar, inte minst med att tyvärr en majoritet av partierna i Lunds kommun nu vill bygga ut motorvägsavfarter och liknande som riktar sig mot det här området. Men jag tycker ändå det är väldigt positivt att vi gemensamt har kunnat arbeta med det här med bilfritt boende, och det är ju någonting som många byggherrar också efterfrågar, att man ska kunna jobba på med att erbjuda mobilitetslösningar istället för att det ska byggas bilparkeringsplatser som kanske inte behövs. Henrik Thunes i Sollentuna, bilfritt boende, hade det kunnat funka? Vi har börjat föra diskussioner om det just när vi tänkt på nybyggnation. För det är precis som vi var inne på här. Att när vi ska bygga nytt så har vi möjligheter att påverka på ett annat sätt än det som redan är befintligt. Med att tänka på attityder och beteende på de som ska flytta till Sollentuna. Och då tittar vi också till exempel på hur många rum i en lägenhet. Och så ska man ha en parkeringsnorm utifrån. För bor man i en etta så kanske man förutsätter att det till exempel är en studerande exempelvis. Men bor man i en tre eller fyra så har man kanske ofta barn. Och då ett större behov av bilen trots allt. Sen delar jag ju den bilden som Uppsala och Lund här ger av att alltså, återigen, vi är också en trång kommun och ytan blir ju allt trängre. Och därför behöver vi jobba mer för cykling. Men återigen så vill jag slå slag för det här att jag är inte riktigt för att i debatten ställa grupper mot grupper. Jag måste här liksom som moderat säga också att det är återigen den enskildes val till syvende och sist liksom, att avgöra, väljer jag cykeln eller väljer jag bilen? För vi måste möjliggöra ändå för att kunna fortsätta använda bilen, fast vi vill se fler som cyklar. Snabb kommentar till detta med bil kontra cykling, sen måste vi vidare. Maria först. Nej, men jag tänkte bara säga det helt uppenbara att det är väldigt få som bara är cyklister eller bara är bilister. Precis. Utan nu handlar det ju väldigt mycket om i vår planering att få dem som tar bilen till jobbet på vardagen att kanske cykla en, två dagar i veckan till att börja med. Och sen så mer och mer. Och inse hur snabbt och bekvämt det är att faktiskt ta cykeln till jobbet och hur mycket man får utöver den här
snabba resan, att man får bra hälsa och andliga positiva värden, ja. Ja, men det är precis som Maria är inne på, så det handlar om hur vi kan göra det så bekvämt som möjligt så att man faktiskt väljer att ta cykeln. Och då måste vi våga prioritera och vi måste skapa den här cykelinfrastrukturen som gör att det är smidigt att ta sig från punkt A till punkt B. Vi måste skapa cykelparkeringar som gör att det är bekvämt och enkelt att låsa fast sin cykel så att den inte blir stulen. Och jag tycker att vi behöver titta än mer då på de internationella exemplen, både Köpenhamn men också på de olika städerna i Holland. Jag tog med min egen tekniska nämnd på en studieresa till Utrecht för att vi skulle titta på cykelparkeringsgarage där som är enormt stort. Och där har vi en utmaning att jobba med cyklisters beteende. För som cyklist så är man nästan lite som en gångtrafikant och man vill ta sig hela vägen fram till sitt mål. Det är svårare att få en cyklist att säga att ja, men okej, men jag parkerar 100 meter bort och så kan jag gå sista biten. Och där tror jag att när man rör sig mot de holländska städerna där cykeltrafiken är så enormt stor, då börjar det tänket också komma till cyklisterna. Men Anna, ni ska bara säga forskningen här egentligen. Vad är det som är avgörande för att vi ska välja cykeln? Är det där att det känns lätt och härligt? Eller är det någonting annat som styr? Ja, alltså, frågar man cyklisterna själva så är det ju fördelarna med cykeln att det är snabbt och enkelt. Det är ju de sakerna man måste jobba med i första hand. Sen på politisk nivå så argumenten är ju det här med hälsa och miljö. Men det är på det individuella planet, det är inte det lika starka argument. Så man måste jobba med de här individuella sakerna, att göra det tryggt och säkert men framförallt framkomligt. Men hur mycket då behöver vi jobba tror du med attitydförändring, med kunskap? Ja, naturligtvis, det behövs också. Men det är ju olika, i olika stadier på olika personer hur man når fram. Det finns ju vissa grupper som kanske inte ens har tänkt tanken att de ska sätta sig på en cykel. Och till dem kan man inte nå med samma argument som man får de här som redan idag cyklar lite grann, som man vill ska cykla lite mer. Så det gäller ju att ha kunskap om de grupper man riktar sig till och vad är det man vill uppnå. Maria Gardfjell. Jag tänker på det här med beteendet och trafiksäkerheten. Där har vi i Uppsala ett projekt som vi kallar Trafik-Q. Trafik och sen IQ. Och det handlar väldigt mycket om att få synpunkter från Uppsalaborna och sen faktiskt åtgärda särskilt farliga korsningar, informera i vägbanan, tala om att här brukar det bli krockar mellan cyklister och gående, ta det lite extra försiktigt här. Det här har fått ett väldigt bra gensvar. Och jag, på vilket sätt då? Vad har gjort? Ja, många hör av sig och tackar för att vi gör den här lilla satsningen. Och när det gäller också det här med beteendeförändringar i stora hela, att börja cykla, så har vi bra erfarenhet av vintercyklisten. Det är många som cyklar i Uppsala och har gjort det länge, men ganska få som har valt att konsekvent jobba eller cykla under vintrarna. Och när vi nu har börjat med sopsaltade cykelbanor på vintrarna så är det mycket enklare att cykla. Men då har vi också haft stora projekt med olika arbetsgivare där vi har utsett testpiloter som vintercyklister som verkligen har fått hjälpa oss också med att förbättra snöröjning och framkomlighet på vintern. Därför att det är ganska svårt, speciellt om det blir mycket snö i en stad, att vara cyklist faktiskt. Och även där känner man väl kanske att det inte är en prioriterad fråga alltid, utan ja, bilisterna ska fram. Och där har vi också haft stor hjälp med vårt projekt kring cykelvänlig arbetsplats. Fast där ska jag släppa in Emma, ja, har jag lovat, så att hon också, ja, får just det. Men där har SKL faktiskt nu köpt vårt koncept kring cykelvänlig arbetsplats, så att det är någonting som jag hoppas kommer i hela landet. Emma? Ja, det är jätteviktigt att jobba med arbetsplatsen också, att göra det möjligt och enkelt för cyklisten som kommer till sin arbetsplats att till exempel byta om eller duscha och parkera sin cykel. Men jag tänkte ta upp, just för att göra det enklare och snabbt och enkelt, precis som Anna säger, så har vi det här med framkomligheten som också Joakim lyfter. Och då är en sån sak är ju konflikter med gångtrafik. Där egentligen standard ute i kommunerna väldigt ofta är så kallade GC-vägar, alltså gång- och cykelvägar i kombination. Vad består konflikten i? Konflikten är att det är två helt olika trafikslag som egentligen har olika hastigheter och olika behov av utrymme. Men i och med att man har mer eller mindre definierat allt som inte är bil som något annat som ska samsas på de här GC-vägarna, så blir det problem. Och då behöver man dela upp det och separera.
Jag tänker också på att vi har en utmaning i Lund med konkurrensen med kollektivtrafiken. För vi vill ju att kollektivtrafiken ska öka också och den ska vara så bekväm som möjligt. Men när det blir så där bekvämt så är det ju mycket lättare att ta bussen ibland. Men handlar det inte också om det att man ska kunna göra en kombination? Att man ska kunna ta cykeln en viss etapp och sen så kanske hoppa på tåget eller bussen? Anna Niska, är det... Ja, när det är längre resor, annars så ser vi på kortare resor, då är man ovillig att göra de där bytena. Då är det bättre att ta cykeln hela vägen. Så är det oftast som man resonerar. Men hur ser det ut där? Finns det nya planer och strategier på att förenkla, att just kunna kombinera kollektivtrafik och cykel? Ja, där diskuteras det ju väldigt mycket. Det är ju en fråga egentligen som har strandat i Sverige, skulle jag vilja säga. Det är med cykel på kollektivtrafik. Och här jobbar man ju på andra sätt i andra länder. Och det tror jag är framförallt om man ser på turism, så har vi en lång väg att gå och se om man kan ta cykeln på tåg. När det gäller till det vardagliga resandet, då kanske det är mera i parkeringar man ska satsa på, att man har sin cykel parkerad vid stationen. Och då behövs det ju bra parkeringslösningar. Och det ser vi ju att det kommer mer och mer idag. Och det kommer att bli ännu viktigare nu med elcykelns intåg. För en elcykel är betydligt dyrare, den är man ju mer rädd om. Så att det blir det viktigt. I Skåne så har vi ju möjlighet att ta med cykeln på våra både Öresundståg och Pågatågen som är de regionala tågen i mån av plats. Och det är ju det som det är där det blir lite knivigt ibland. Det behöver man ju gärna veta i förväg. Precis, det är ju den här begränsade egentligen, vi har ju ett begränsat utrymme även i kollektivtrafiken och vi har vi har nästan nått kapacitetstaket där på många områden. Ni bubblar ju alla av goda idéer. Men jag tänker på det man också sa från Köpenhamns sida här. Hur oerhört viktigt det är att lyssna in vad medborgarna faktiskt vill. Vad det är de förväntar sig, vad det är de behöver. Hur gör ni det konkret? Maria Gardfjell. Ja, när vi blev utnämnda till Sveriges bästa cykelstad så tog det 10 minuter efter informationen kommit in som jag fick ett mejl i min mailbox där det stod: hur kan Uppsala bli Sveriges bästa cykelstad? Den här kantstenen här har ni fortfarande inte åtgärdat. Nej, då kom listan liksom. Ja. Hur hanterar ni det då? Nej, men då sa jag, men då får du anmäla den till felanmälan. Och det som är viktigt, det är ju att ha en bra dialog, och vi har utvecklat dialogen med Cykelfrämjandet och med olika organisationer som företräder cyklisterna. Men det handlar ju också om att ha en väldigt bra dialog med de som kanske inte cyklar så ofta, bilisterna som ska ta cykeln någon gång. Och det är ju då i samband med att man kanske utvecklar nya områden och så, börjar diskutera mer allmänt om cykelfrågor. Vad är det oftast för problematik som kommer upp där? Ja, att cykeln inte kommer in på de mötena. Utan att man har glömt bort det tidigare. Och det tror jag är väldigt viktigt att komma ihåg, hur viktig cykeln är som transportmedel. Precis som att vi pratar om bilparkeringar så måste vi prata om cykelparkeringar. Och därför har ju nu våra nya parkeringsgarage som byggs i Uppsala, de heter ju inte längre parkeringsgarage, de heter mobilitetshus. Ja. För att det också ska finnas plats för cykel. Och okay. Henrik Thunes, hur gör ni för att lyssna in? Det är alltid viktigt med dialoger, och det här med stadsutveckling kanske det första man tänker på, även när det gäller alltså att bejaka hur man kan få fler att cykla. Men det finns så mycket annat, man behöver ju ha ett helhetsperspektiv. Och då tänker jag på det här med trygghetsperspektivet inte minst. För jag hörde någonstans att, jag vet inte om det stämmer, men att det största skälet till att många som ändå har en cykel väljer att inte använda den är att de är rädda för att få den stulna. Och det är ju verkligen ett trygghetsperspektiv. Är det tryggt för mig att ställa från mig cykeln? Men också när jag väl framför cykeln, det här då när vi också stadsutvecklar och bygger nytt. Hur ser det till att inte bygga cykelvägarna genom tunnlar? Att hålla nere vegetation och annat i närheten av cykelvägar så att det blir öppet och så att det känns fritt och tryggt och säkert att ta sig fram. Och parkeringsplatser, antar jag, där man också kan låsa parkeringsplatser, fast. Parkeringsplatser, absolut. Så med ramlås där man kan låsa fast ramen. Alltså och så vidare. Men är det en signal du får när du lyssnar av också, att det är en trygghetsfråga det här med cykling? Ja, det är generellt så är det ju trygghetsfrågan väldigt viktig i vår kommun. Så att det gäller även cyklingen, ja. Mm. Emma Berginger, hur gör ni för att ta medborgarnas synpunkter på allvar? Jag tänker, genom vårt mobility management-arbete så har vi under ganska många år haft en dialog med lundaborna kring hållbarhetsfrågor när det gäller transporter. Men det som jag framförallt har initierat på min förvaltning är ju att man ska ha en dialog med de här intresseorganisationerna också. För jag tror, även om vi behöver ha en dialog med allmänheten, så behöver vi också lyssna av de här lite mer nördiga expertsynpunkterna som kanske Joakim Fors här står för då.
Örat mot marken. Jag vill faktiskt slutligen också be när ni ska komma in här innan vi ska avrunda seminariet. Om man nu sitter här från en kommun som inte har kommit så långt i sitt cykelarbete, om du skulle nämna några konkreta saker, vad ska man börja med? Ja, det första som måste vara på plats är ju infrastrukturen. Du kan ju inte jobba med kampanjer och få folk att cykla om den upplevelse de får är väldigt negativ. Då kommer du få en motsatt effekt. Det är så att det är absolut nummer ett. Men sen så behöver man ju ha lite kunskap om den kundgrupp man har, att man vänder sig till olika grupper med olika typer av kommunikation, och också att man ser till att det fungerar i vardagen, att man förstår människors vardag och ser hur kan cykeln vara ett alternativ för dig och hur ska vi jobba på. Så det är några av de saker man ska kunna arbeta med. Kloka synpunkter. Det här seminariet har handlat om att lyfta fram hur vi kan bli bättre. Vi har fått massor med konkreta tips, synpunkter och idéer och funderingar. Jag vill tacka er så mycket i panelen. Maria Gardfjell, Henrik Thunes, Emma Berginger och Anna Niska. Och tack så mycket för att ni har lyssnat.